görürmenler. Bugün namayişimizni başladık. Şivsiye Uygur Mağrib Uyuşması'nın başçılığı da bugünden itibaren 6 ay boyunca Şivsiye Parlamento'nun aldığı Şivsiye hükümeti, Şivsiye Parlamenti Şarkı Türkistan'daki katliam, kırgınçılık doğruluk, kırgınçılık kararını tunuğan kadar katliamını kabul kılgan kadar 6 aylık plan bilen bugünden başlayıp namayişini başladık. Bu namayişimiz iki şekilde devam kılmakçı. Hepte ağırlığı da parlamentonun aldı da. Şembi yekşembe günleri Volkswagen'den aldı da. Volkswagen Nayik'ten ki Şarkı Türkistan'da bizimki kıyırdaşlarımızı binkağa haksız işletivatkan şöbelerinin ki bulunganlığı meydanına çıktı. Şembe, yekşembede Volkswagen'den aldılar da bütün onun ruhsat aldık. Onun hazırlığımızı kıldık. Kalan heptinin ağırlığı da Şivsiye Parlamento'nun aldı da bu namayişimiz devamlaşmakçı 6 ay boyunca. Rahmet. Välkommen till demonstrationen mot Kinas folkmord, politik mot uigurer och andra folkgrupper i Östturkestan. Sedan Kinas ockupation i Östturkestan hade genomdrivits repressiv kolonialpolitik mot befolkningen av Östturkestan och sedan 2017 startades omfattande statslig politik såsom koncentrationsläger. Godtycklig massregistrering, påtvingade slavarbetare, massfödelseförebyggande strategi och tvångsöverföring av uiguriska barnen till statliga anläggningar med syfte att assimileras. Allt som Kina gör mot uigurer och andra folkgrupper fyller FN:s konvention om folkmord. Först att döda medlemmar i gruppen. Det finns rapporter om massdöd och dödsfall från framstående uiguriska ledare som selektivt dömts till döden genom avrättning eller särskilt för äldre genom långvarig fängelse. Andra, att orsaka allvarlig kroppslig eller fysisk skada för medlemmar i gruppen. Befolkningen av Östturkestan lider allvarlig kroppslig och fysisk skada av systematisk tortyr och grym behandling, inklusive våldtäkt, sexuella övergrepp, exploatering och förödmjukelse. Enligt vittnesmål av före detta fångar utsätts människor för konsekventa och brutala tortyrmetoder, inklusive misshandel med metallkroppar, elektriska stötar och piskor. Massinternationer och relaterade regeringens program är utformade för att introducera och tvätta rena hjärnor som drivs uigurer att begå eller försöka självmord från hotet om integrering eller de dagliga extrema förmånerna av fysisk och psykisk tortyr i läger. Att medvetet tillföra gruppen livsvillkor som beräknas för att medföra den fysisk förstörelse helt eller delvis. Myndigheterna riktar sig systematiskt mot uigurer i fertil ålder, hushållsledare och samhällsledare för frihetsberövade under olidliga förhållanden. Inför födelseförebyggande åtgärder mot uiguriska kvinnor. Separera uiguriska barn från sina föräldrar och utför uigurer i masskalla till system för tvångsarbete i ett sätt som är
parallellt med massaintegreringen. Sammanfattningsvis tillför Kina medveten kollektivvillkor som beräknas för att avsluta uigurernas överlevnad som en grupp. 4. Att införa åtgärder för att förhindra födelse inom gruppen. Enligt rapporter och statliga avslöjande dokument av Kina samt vittnesmål den systematiska födelsekampanjen förstärks av massinternationen. I koncentrationsläger utsätts kvinnor för tvingade IUD-insatser, aborter och injektion eller medicinering som stoppar deras menstruationscykler. Medan uigurman i fertil ålder är inriktade på internering, vilken berövas uigurernas förmågan att reproducera. Som ett resultat av denna sammanlänkande politik närmar sig tillväxttakten av uigurer boddområde allt mer noll. 5. Att överföra barnen till statliga anläggningar där barnen genomgår systematisk assimilering. Av allt så ovan de nämnde är att bara del av vad Kina gör i Östturkestan. Det är ju onekligen ett mänsklig tragedi som åligger oss alla som individer och grupper att agera för att stoppa den pågående folkmord mot uigurer och andra folkgrupper i Östturkestan. Det finns visserligen ett stort ansvar och skyldighet för våra riksdagsledamöter att stoppa den folkmord som Kina begår. För den är mot våra demokratiska värderingar och normer. Så måste riksdagsledamöter stå upp mot Kina och öppna debatt om det. Kinas folkmord mot uigurer diffusioniserar våra internationella system och institutioner så om Sveriges regering och riksdagen inte tar någon åtgärder. Sist men inte minst, Kinas folkmord ger kraft mot auktoritarer, regimer i världen att begå liknande brott i andra delar av världen. Det är ju nu hög tid att bryta tystnaden och öppna debatt för att riksdagen ska erkänna Kinas extrema brutalitet som folkmord. Tack så mycket.